Hej och välkommen tillbaka. Denna spellistan handlar om enkla andragradsekvationer. Jag ska inte ha genomgång, men jag ska lösa uppgifterna i boken av Holmström, då, matte 2a. Och det samma med matte 2b också. Så vi ska börja med den här nu då. Så vi har a där, som vi ser. Vi har x upphöjt till 2 är lika med 34. Och då, det finns två sätt att göra den här. Antingen ni tar roten ur av båda. Alltså, om jag skriver en gång till. Så tar ni roten ur av båda. Så. Så att den här två och den, roten ur, tecken. Tar de varandra så ni har bara x som är kvar. Och sen plus minus. Ni har två värde. Jag ska förklara varför. Till exempel, vi har ju x upphöjt till 2 är lika med 9 till exempel. Så har jag roten ur av den. Roten ur av den. Så har jag x. De tar varandra. Så har jag positiv negativ 3. Varför det? Därför om jag kvadraterar x, alltså x är lika med 3. Om jag kvadraterar den, och kvadraterar den också. Nej, då behöver jag inte parentes där. Kvadraterar jag den också, så får jag 9. Men även den här, x är lika med negativ 3, så om jag kvadraterar den och kvadraterar den också, hela negativ 3, inte bara 3, hela negativ 3, så får jag också 9. Så det finns två värden på den. Så här är det exakt. Jag vet inte om ni ska svara exakt, men om ni vill skriva med miniräknare, så har vi. Den här är väldigt primitiv miniräknare som jag har här. Så använder man den här. Så. Då har jag 34. Där. Så har jag ungefär 5,83. 5,83. Och det är också plus och minus. Så skriver man svaret här. X sub 1 är lika med. Roten ur 34. Som är ungefär. 5,83. Och x sub 2. Och det är negativ roten ur 34. Och det är ungefär negativ 5,83. Okej. Ska vi titta på b. Där är 2x upphöjt till 2 är lika med 86,2. Om ni har konstant här. Om ni har konstant för x upphöjt till 2. Se till att bli av med den. Gör den till 1. Därför att ni har ju multiplikation. Och då dividerar man istället. Så dividerar vi med 2. Dividerar vi med 2. Så har vi x upphöjt till 2. Är lika med. Har vi 4,3,1. Så tar vi roten ur till båda. Roten ur till båda. Så har vi x är lika med. Positiv negativ. Roten ur 43,1. Eller ungefär, jag kan ta fram vår miniräknare igen, så har vi 43,1 roten ur, så har vi 6,57. 6,57, det är också positiv, negativ. Så har vi x sub 1 är lika med roten ur, 43,1, eller ungefär 6,57. Ska titta en gång till. 6,57, ja. Och sen x sub 2 är lika med negativ roten ur 43,1. Eller ungefär negativ 6,57. Ska vi titta på c. Vi kan kanske ta den där nära. Nej, vi gör det här. Det går bra här. C. Så har vi x upphöjt till 2 minus 9 är lika med 0. Så se till att bli av med konstanter. Vårt mål är vi har bara x upphöjt till 2 kvar. Så vi har minus 9 där. Så vi måste addera båda led med 9. Där har vi x är lika med. X upphöjt till 2 är lika med 9. Så har vi x. Där har vi roten ur av den. Där har vi x är lika med. Positiv, negativ
3. Så har vi x sub 1 är lika med 3. X sub 2 är lika med 3. Negativ 3. Och då har vi d kvar. Så har vi d. Så har vi x upp till 2 är lika med negativ 8. Så har vi, tar vi roten ur av båda. Så har vi x är lika med roten ur negativ 8. Om vi tittar på vår miniräknare då, så har vi negativ, där, negativ 8, negativ där, roten ur. Så ogiltiga indata, så error. Eller om ni har en annan miniräknare som säger error, den här betyder att om ni har negativ under roten ur tecken, undergrads andra roten ur tecken, menar jag, då har vi ej reella lösningar. Ni kommer att få läsa lite grann om komplextal i den här kursen, så kommer ni att få naturligtvis kunna lösa den här, men inte med reella lösningar. Det är mer komplexa tal.